Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Diors adventskalender. Och jag har aldrig öppnat Diors adventskalender för den brukar inte skickas till Sverige. Men på deras hemsida i år så dök den upp och jag snatchade med en. Och det här måste ju vara estetiskt en av de mest vackra kalendrarna som jag någonsin har öppnat. Alltså den är så jävla fin. Och den är dyr. Och den finns att köpa då på, om den finns kvar att köpa, så finns den på Diors hemsida. Och I am very excited. Det är liksom produkter längs hela den här mittendelen. Och jag tänker att vi helt enkelt hoppar in. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag har öppnat över 80 adventskalendrar inom skönhetsspektrat i år. Och det har varit så himla roligt. Och det kommer en hel del till innan säsongen är slut. Utöver det så gör jag skönhetscontent året runt. Så ni vill inte missa att vara med på den här resan med mig. Så glöm inte bort att prenumerera. Nu öppnar vi Diors adventskalender 2022. Och ja du, det är lite svårt att se. Där är tvåan. 10. Det är väldigt svårt att se på den här. För den är så himla guldig och reflekterande. Här, nej, 14. Vad fan. Det här börjar ju väldigt bra hörni. 2017, men gud vad är ett? Här är ett eller? Är det här en etta? Jag tror det. Okej. Lucka nummer ett i Diors adventskalender är en parfym. Det är deras, gud hur ska jag få ut dem här? Det här kommer bli en, this is, we're in for a treat honey. Jag tar ett annat verktyg som är längre. Först och främst har vi fått en miniparfym och det här är deras J'adore, jag vet inte om man säger så. Men det måste ju vara Diors bästsäljare eller? Jag måste sätta på större i på min telefon insåg jag, annars kommer ni bli tokiga. Det är i alla fall deras J'adore, jag har aldrig använt, eller jag har inte aldrig ägt den här. Eller, alltså jag har ju doftat på den såklart, men nu ska vi se här hur jag bara öppnar den, är det bara... Nej, öppnar den blir inget med det. Ja, det är i alla fall en J'adore parfym och det är 5 ml. Jag älskar när de ser ut som de stora flaskorna. Skål hörni. Jag har en liten cola bryr mig idag så att hostan inte stör för mycket. En liten parfym. Tvåan har vi då här. Väldigt fin kalender alltså. Oh, we got lipstick. Vi har Diors läppstift i 999 och det är deras Velvet Formula och kolla den här. Alltså jag har testat en hel del ifrån Dior sminkväg men mest ifrån deras Backstage-serie som är typ deras lite mer unga hippa serie typ. Alltså så, men jag har testat väldigt lite från deras ordinarie sortiment. Lite grann såklart men inte super mycket. Rött läppstift, bara det inte är som YSL med 150 stycken röda läppstift så är jag nöjd. Väldigt gullig. Nu ska vi se här. Gud vad svårt det är att se på den här. Det här måste vara den svåraste. Det här är i alla fall fyran sen. 17, 20, 10, 6, 3 är här nere på den här sidan. Oh! Där har vi deras serum, deras Capture Total Cell Energy Super Potent Serum. Det här är 10 ml, bra storlek ändå. Alltså den här kalendern kostar, jag vet inte, ganska många tusen lappar. Jag har redan förträngt det och ja, jag har inte testat mycket i Diors hudvårdsväg alltså, så jag har inte super mycket att säga om jag ska vara ärlig. Jag vet att de här Capture-serierna, för det finns flera, är väldigt väldigt populära. But I don't know. Super potent serum i alla fall. Ifrån Dior. Lucka nummer 5. 4, 3, 4. Det går bra nu. Vad sa vi nu då? Jag har ju sett 4 någonstans. Där är 4. Låt oss se. Det är väldigt gulliga luckor. Ljus eller? Jag visste inte att Christian Dior hade ljus. Det här är deras The Osmanthus. Mm. Okej, den här luktar så gott. Jag kan inte säga vad den doftar. Lite sött, lite blommigt. Jättegott luktade den. Gud vad roligt. Okej, ett litet ljus. Jag visste inte att de hade det. Oh, exciting, exciting. Femman hade vi. Här uppe. Jag gillar att alla luckorna är, du vet, så här. Åh, Misty år. Att alla luckorna är som ett, alltså den öppnas som ett hus liksom. Det här är Miss Diors Eau de Parfum. Och det här är också en 5 ml gissar jag. Ja, på insidan står det 5 ml. Ja. Alltså det här är ju en klassiker. Antagligen Diors mest sålda parfym, eller? Jag behöver inte slita upp den för jag vet hur den doftar. Väldigt fräsch och vuxen blomdoft. Oj, ja, jag öppnade den där, det gör inget. Jag kan vika bort den.
Jag vet inte, varför öppnade jag den? Oh my god, stress. En Miss Dior parfym i alla fall. Jag borde ju stänga den här igen för att jag kommer ju att bli tokig. Eller ska jag bara vika bort den? Jag viker bort den då. Herregud, hörni. Det här med kalendrar börjar knäcka mig, hörni. Sjuan har vi här borta. Sexan såg jag ju någonstans. Den är här nere i lucka nummer 6. Vad är det här då? Dior. Liten kartong. Och nej. Alltså jag hatar det. Fattar de inte att ingen vill ha sånt här? Ifrån Dior har vi fått en... Det är som man hänger i julgranen, eller? Alltså som en stjärna. Eller är det en julgransdekoration? Jo, det är det nog. Det känns som att det är det. Alltså jag vill inte ha sånt här. Speciellt inte en så här dyr kalender, hörni. Vilket jävla skämt. Men ingenting är ju mer ett skämt än Chanels adventskalender förra året. Den såldes ju inte i Sverige så jag kunde inte öppna den. Men vilket jävla skämt. Sjuan har jag här på sidan. Åh, det är grisen. Gris i år. Det här fick jag faktiskt som en tester när jag beställde den här kalendern. I precis den här storleken. Det är 5 ml gris i år. Lilla grisen. Och jag har aldrig ens sett den här. Alltså jag vet inte om det är jag som är dåligt insatt i Dior. Men jag har typ aldrig ens sett den här doften innan. Och nu har jag sett den på massor utav ställen. Varför går inte den här på den där? Ah, var det skruvkork? Okej. Okay. Mm. Så en liten till parfym på 5 ml. Alltså jag vet att de här lyx... kalendrarna är mycket parfym och jag tycker jättemycket om det. Men det blir också, det är ju ändå i slutändan sådana typer av tester som man kan få ganska enkelt om man handlar typ på Dior och så. Men det kanske inte vi gör. Jag handlar i alla fall inte på Dior på en daglig basis, ska jag säga. Jag är inte fancy nog. Lucka nummer 8, där har vi en mascara. Det är deras Dior Show Iconic Overcurl. Jag tror inte jag testat den här heller, alltså. Jag har testat mest basprodukter ifrån Dior. Men det här är alltså en liten mascara. Jag tror inte vi kan förvänta er super mycket stora storlekar i den här, hörni. Lucka nummer 9 har vi här borta. Och där har vi Sauvage. Okej. Okay. En lite större. Det här är en 10 ml Sauvage. Jag måste ta bort den andra också nu, för nu blir jag panikig på den sidan. Det här är ju då en... typiskt marknadsför till män parfym. Det är den parfymen som Johnny Depp har frontat sedan lansering. Luktar fantastiskt gott. Fredrik har den här i full storlek. Det är en väldigt basic mansdoft, tycker jag. Har blivit lite så här. Ja, men inte så fancy, men den är jävligt god. Och Fredrik kommer definitivt tycka om den här, för han har ju alltså den stora storleken. Jag älskar ju inte när det kommer blandat, typiskt manligt och typiskt kvinnligt. Alltså, ni kan använda vad ni vill, både kvinnor och män. You do you. Men när jag pratar om kvinnligt och manligt så pratar jag om hur märkena marknadsför grejerna. Och det här är ju väldigt typiskt marknadsfört till män. Därav att jag säger man och kvinna. Men ni använder givetvis precis vad fan ni vill. Jag tycker inte det är jättekul. För att jag är ju då i så fall väldigt kvinnlig av mig. Och gillar väldigt kvinnliga dofter och så. 10 då är vi på. Åh, den här däremot har jag sett 1000 gånger. Den här har jag på riktigt stått och tittat på. Det här är Dior's Prestige, alltså deras prestigedel. Deras La Micro... Ja, skitsamma. Det är något i alla mikrogrej, serum i alla fall. Och det har som små kaviarpärlor här i typ. Och som ska ge... Ja, det står inte så mycket i det här, men det är mycket lyster. Jag tror också att det är ett anti-aging serum, om jag inte missminner mig. Och den var hella söt. Det är ändå 10 ml, eller? Jajamän. Och det är ju faktiskt, de här är inte billiga. Så det är faktiskt en ganska bra storlek för att få testa serumen och se vad man tycker. Jo, vad ni. 11 har vi här ju. Ett till ljus. Aj, aj, aj. Det här blir en... Ja, det är en dyr kalender för lite såna här saker, hörni. Det här är deras... Oh. Okej, det här är deras Jardin d'Oranges. Nej, fan, förlåt, franska. Ni får fan ursäkta mig. Men alltså, jävla vad gott den luktar. Lite vanilj, lite citrus. Okej. Jag kommer spara alla ljusen för att jag måste det. Men jag sparar typ alltid alla doftljus. Jag älskar ju doftljus. Jag visste som sagt inte ens att Dior hade det. 11, 12 har vi här borta. Nagellack. De är väldigt populära, va? Eller jag har inte testat ett Dior nagellack, men det här är deras 999. Det är alltså röda kräm nagellack.
i 7 ml. Så en mini, men ändå, så det är ändå ett nagellack, så det är ändå en bra storlek. Rött litet nail polish. Vad var det där? 12. Ja du, alltså den här är så vacker, den här kalendern. Jag kan inte släppa det. Men gud, det går ju inte att... Var det där 12? Nu ska vi se. Nej, jag letar... Jag vet inte ens vad jag letar efter längre. Det går så jävla bra nu, hörni. Kaotisk! Ni vet hur det är! Men alltså, jag ser inte nästa lucka. 13. Där. Nej, 15. Fan. Vad fan var det jag öppnade då? 12. 2. 12 öppnade jag. Jag letar ju efter 13, men vad är 13 då? Öppnade jag 13? Åh, herregud. 17, 20, 13. Det är ju 13. Herregud. Här har vi en till liten parfym. Det är ju onekligen för parfymälskarna. Det här är deras Ode Hispan ifrån Christian Dior. Åh nej. Jag slängde iväg korken skit långt bort. Undrar om jag har starka tår nog. Tror ni att jag har det? Det här är inte en så god parfym. Väldigt unisex skulle jag säga. Lite odig. Lite stark. I don't know alltså. I don't know what to say. Okej, nu ska jag inte tappa bort mig igen. 14 har vi här borta på hörnet. Ett till en lipstick. Inte ett rött till, snälla. Dior, gör inte så här mot mig. Den kom ut ur förpackningen. Vi har fått deras 000. Den är genomskinlig. Är det en läppprimer då? Nej, satin. Lipbalm har vi fått. Alltså, älskar ju ett bra läppbalsam. Men jag kan säga det att den dagen jag köper ett läppbalsam till full storlek pris på Dior, då får ni fan slå mig i ansiktet, hörni. I'm just saying. 15 har vi här uppe nu. Åh, här har vi en kräm av något slag. Gris Dior. Nej, det här är en body cream i den här lilla. I grisen då. I lilla grisdoften. Nej, vet fan alltså. Jävla snålt. Jävla vilken snål kalender. Fan alltså, här ruinerar man sig för lite minisar. Alltså inte för att jag egentligen är ledsen över parfymgrejerna. För att alltså jag älskar ju parfymer. Jag vill jättegärna ha det som utgångspunkt. Nu börjar mitt doftsinne komma tillbaka. Men jag måste definitivt spara dem och bilda mig en bra uppfattning. 16 har vi här nere. Åh, där har vi Miss Dior parfym i Blooming Bouquet. Och det är då deras mer... blommiga Miss Dior. Jag tycker att originalet är väldigt blommig, men den är också väldigt, väldigt lätt och fräsch. Blooming Bouquet är verkligen en blombukett liksom. Nu är vi ändå uppe i 1, 2, 3, 4, 5, 6 parfymer. So you have to love that for show. For show, for show. 17 har vi här borta. En till. Jasmine de Agus. Luktar inte någonting. Jo då. Oj vilken. Säger ni Jasmine eller Jasmine? Det är det här eviga tjatet, men jag väljer bara nu. Jasmine säger jag nog när det är blommor och så. Trevligt. Alltså fan, jag tycker uppriktigt att det är roligt. Men det är väldigt små storlekar i den här för den här prisklassen. Jag vet inte vad jag förväntade mig, men när jag betalar den här typen av pengar, så jag vet inte exakt vad jag betalade för den här, om jag ska vara helt ärlig. För att det tog typ 2 veckor för den att komma, så jag har redan hunnit glömma det. Men om jag tittar här i min lilla mail-inkorg, order confirmation, så ska vi se här om vi kan hitta. 590 euro. Jag betalade alltså 5000 kronor för den här. Jag köpte en kalender 5000 för lite prover. Oh my god, I will die. Okej, få inte en hjärnblödning när du filmar. 18 så har vi ambrenuit ljuset. Åh, här har vi mig. Jättevarm, lite vaniljig, lite kryddig. Åh, gud så god. Okej, 3 stycken små ljus och lite parfym har vi betalat 5000 spänn för. My goodness. 19 är här nere och bli inte chockade nu, men det är lite mer
parfym. Det är J'adore igen, men det är deras J'adore. Ja, jag kan inte läsa på de här små jävla lapparna. Men jag måste ta reda på, är det snurr eller? Ja. Jag vet inte fan alltså. Jag vet inte, jag måste dofta på the original också. Väldigt lika i doften. Jag ska definitivt djupdyka i de här Dior parfymerna mer. För jag kommer spara dem allihopa som jag inte redan äger. Och det är inte många. Det är Miss Dior och Bouquet Dior har jag. De andra har jag typ inte ens doftat på. Eller alltså i alla fall inget mycket. Så jag kommer definitivt återkoppla med lite sånt. Men det är very many perfumes. You better like that. Och det kanske Dior älskaren vill ha. Och läppstift igen som åkte åt helvete. Oj, oj, oj. Okej. Vi har 100. Färgen 100. Åh, vilken fin färg. My god, I'm keeping you. Okej. Det är också deras velvet finish. Väldigt fin. Var det 19 eller? 20 var det till och med. 21. Där har vi Dior Prestige igen. Och den här ser större ut och det är deras La Creme. Åh herregud, den här var ändå en rejäl storlek. Alltså kolla. 15 mil, alltså det är ändå bra. Oh. Och sen är det en kapsel på insidan. Åh jävla vad lyxig. Och det här är en sån här refill som man kan plocka ur och stoppa i en ny. Alltså prestigemärket från Dior är inte billigt ska jag säga. Det här är i alla fall La Creme. Okej. Very luxurious. Det var i alla fall en bättre storlek. Tycker jag. 22. Och handkrämen i Miss Dior. Eller är det handkräm? Det ser ut som att det är det. Det här är Nourishing Rose Hand Cream. Så det är Miss Dior i en handkräm. Very small. Jag vet inte vad jag ska säga. Very, very small. Vi har två luckor kvar. Vi har 23 här uppe. Och det är Maximizer. Den här är jättebra. Den här har jag testat. Det här är Base Serum Mascara. Det här är alltså en deras Dior Show Maximizer. Och det är en vårdande lash primer kan man säga. Som man ska ha under. Och den här har jag testat någon gång inför typ någon tävling. Eller någon jury eller något. Och den var jättebra. Faktiskt en av få produkter sådär i Diors prisklass som jag skulle betala fullpris för. Every day of the week. Och sen har vi 24 eller? Har jag lyckats ta mig runt till? Jag ska bara kolla så att inte jag missat någon. Nej, då kör vi lucka nummer 24. Och i lucka nummer 24 så har vi fått a Bougie Perfume Scented Candle. Åh herregud. Okej, ja, den här ska vi spara. Vi får ju bryta oss in i den här. Och det här är 30 Montaigne Bougie Perfume Candle. Okej, låt oss se. Åh fy fan. Åh jävlar vad fin. Åh jävlar vad fin. Men fy fan vad du doftar äckligt. Det här doftar. Ja eller fan. Kanske som ett ljus. Jag började döma den efter typ som en parfymdoft. Men kanske som ett ljus. Väldigt kryddig, skogig, grön liksom. The 30 Montaigne. Vad det nu heter, Scented Candle brings the spirit of the Dior salons of old to life with the soft and spicy scent. Och ja, soft and spicy scent är det ju faktiskt verkligen. Och där har ni Diors adventskalender 2022. Är den värd 5000 spänn? Absolut fucking not. Alltså nej. Alltså nej, nej, nej. Alltså den är jättefin. Är man en Dior älskare eller någon riktig bougie, då kommer du tycka om den här. Men alltså, jag vet inte. Men det är ju så här varje år med typ YSL, Giorgio Armani, Dior, Chanel. Alltså det är det här spektrat. Kunderna som köper en adventskalender, det är inte de här märkena. Och det får man typ ha en liten typ av förståelse för. Det här är ju någonting väldigt lyxigt liksom som... Ja, det går att stänga igen. Ja, men ni förstår, det är liksom inte gjort för mig tror jag. Det är inte gjort för den här typen av content och så. Det är bara parfymer och ljus i den här. Och
vill man testa om man gillar det absolut för 5000 spänn, nej. Hade den kostat 1400 spänn, eller kanske lite mer till och med, då hade jag typ tyckt att det var nice, men jag tycker inte att den här är nice. Jag vill jättegärna höra era åsikter här nedanför såklart. Tack för att ni kikade på dagens video, och så syns vi igen snart.